Hej, det var Robin Trygg här. Jag befinner mig i Jukkasjärvi mitt i vintern. Och jag är som ni vet stolt ambassadör för min stora dag. Ni vet väl vad min stora dag gör? Vi finns där för barn som har allvarliga sjukdomar och diagnoser och anordnar härliga aktiviteter. Det kan vara allt från att vara med på ett kockläger till att träffa sin idol eller att anordna ett eget kalas. Jag själv har faktiskt varit med på ett fantastiskt äventyrsläger och sett vad det gör för skillnad för barnen. Jag kommer ihåg när de barnen fick på sig klätterutrustning för första gången och såg en stor vägg som de inte trodde att de skulle klara av. Och känslan när de faktiskt visade för sig själva att det gick. Nu i juletider så vill jag uppmana alla att tänka lite extra på min stora dag. Gå in på vår hemsida www.minstoradag.org och skänk en gåva så är du med och bidrar till att fler barn får vara med om en stor dag. God jul!